skärm. Kan det vara så? Yes. Så Johan och jag, vi jobbar till vardags på RISE som är Sveriges forskningsinstitut, och vi är ett helt statligt ägt forskningsinstitut där vi har till uppgift att jobba med olika typer av lösningar kring en hållbar framtid. Vi har ett uppdrag att jobba med näringslivets hållbara strukturomvandling och med offentlig sektors förnyelse. Och lite kortfattat så kan man säga att vi delar in saker och ting vi gör i fyra erbjudandeområden eller ett sätt att se vår verksamhet på. Det kan vara att jobba med omställning och omställningsfrågor av olika slag. Det handlar om tillämpad forskning och utveckling, provningscertifiering, kalibrering och livslångt lärande. Och i kontexten av tillämpad forskning och utveckling så har vi en verksamhet som jobbar med test och demo. Det är det vi kommer att fokusera lite mer på, vad detta kan vara för någonting i det här sammanhanget. Bara kort om RISE då. Vi är idag ungefär 3000 anställda. Vi jobbar i hela landet med vår uppgift, och vi är då ett av statens bolag i näringsdepartementets bolagsportfölj, och vi har då som bolag ett samhällsuppdrag, och det är ju det som skiljer oss ifrån andra bolag som inte är statligt ägda, och det är det som också gör att vi får uppdrag av staten som ägare till att bidra till samhällsutvecklingen på olika sätt. Och ett av de sätten som vi gör det på RISE, det är genom att ha olika typer av test- och demomiljöer. Och i RISE så har vi någonstans runt omkring drygt 130 test- och demomiljöer som ser väldigt olika ut. Men vad det handlar om, de här platserna, det handlar om att kunna testa och skala upp olika typer av produkter och processer under verklighetsliknande förhållanden. Och det kan vara både specifika konfidentiella uppdrag i relation till en kommersiell aktör till exempel eller så. Men det kan också vara helt öppna tester och demonstrationer eller sammanhang. Och det vi försöker åstadkomma i en test- och demomiljö, det är ju att skapa en arena där vi tillsammans kan utforska och förstå och bilda tillräckligt med kompetens för att möta en samhällsutmaning som är komplex och som kräver ett tvärsnitt av olika typer av kompetenser, och där användare, verksamheter, forskning och innovation behöver mötas på olika sätt. Test- och demomiljöer, det kan vara en fysisk plats någonstans, som bilden här man ser där vi testar olika typer av tekniska förutsättningar i en fordonskontext till exempel. Det kan vara test- och demomiljöer för olika typer av instrument, mätverktyg. Vi har stora test- och demoytor som Asta Zero i Borås där man testar självkörande fordon, eller drönartestflygning i Västervik och vad det kan vara. Men vi har också virtuella test- och demomiljöer som jobbar helt med mjukvaruutveckling eller processlogiker, eller jobbar med komplexa samhällsutmaningar i kombination. Ett exempel på det är test- och demomiljön Vigeo som vi har, som jobbar med test- och demonstration och utveckling inom ramen för kompetensförsörjning och livslångt lärande frågor. Så det är ett ganska brett spektrum av sådana här platser, och hur de exakt utformas skiljer sig lite grann åt. Men där grundlogiken är att ett verksamhetsområde eller ett fält eller en problematik eller en frågeställning kommer samman, och där vi på RISE underhåller infrastrukturen och en arena tillsammans för att möjliggöra för andra att kunna testa, pröva och utveckla i ljuset av de behov som den verksamheten har då. Och i det här sammanhanget så har vi då kommit att fundera över möjligheten att utveckla en test- och demonstrationsmiljö för programvara i offentlig sektorn. Och innan jag lämnar över till Johan då, så bara väldigt kort om bakgrunden kring detta då. Så ser vi att vi har förändringar i juridik avseende hur vi nyttjar programvara. Vi har naturligtvis följt ESA:s arbete och alla pågående samtal och diskussioner som sker kring Schrems och liknande saker. Men det finns också andra juridiska spörsmål som kan påverka programvara i offentlig sektor. Det kan handla om tillgänglighetslagstiftning och annat naturligtvis.
Vi ser också behov av att öka samverkan för vår digitala strukturomvandling i stort. När vi genomför upphandling i offentlig sektor så finns det en rimlighet i att ta rygg på varandra i högre grad eller att kunna ha samma typer av utgångspunkter för att kunna upphandla eller köpa in olika typer av tjänster som kanske ibland kan vara svårt. Och här tänker jag inte minst på hur vi tar oss an och utveckla och jobba bättre och mer med öppen mjukvara till exempel. Vi ser också ökade behov på testning och kvalitetssäkring av olika typer av krav. Och här tror vi att en test- och demomiljö möjligen kan vara ett starkt bidrag till ett sådant här sammanhang där vi kan bygga och samla kompetens för att utgöra en test- och kvalitetssäkringsmiljö för många aktörer. Vilket gör att den lägsta nivån till exempel för en upphandling eller liknande skulle kunna höjas avsevärt. Vi ser också behov av att utveckla kvalitetssäkring av integrationen mellan system och strukturer i samband med att våra digitala tjänster blir allt mer komplexa och integrerade med varandra. Och avslutningsvis så ser vi också ett behov av en långsiktig och hållbar process för att kunna hantera tester och demonstrationer och verifiering mot uppsatta krav för att hantera mjukvara. Mycket av det arbete som görs idag ofta sker isolerat i ett projekt riktat mot en mjukvara i ett sammanhang hos en aktör. Men skulle vi kunna jobba samlat och strukturerat och långsiktigt och också knyta tillämpad forskning till ett sådant sammanhang så skapar vi bättre förutsättningar för fler att kunna öka sin förmåga i att dra nytta av och implementera programvara som är funktionell utifrån krav som man har som en önskan. Och med det så tänkte jag lämnar över Johan till dig att prata lite grann om krav och syften och så. Ja, precis. Kan du bara fylla på lite där som bakgrund? Hallå! Hallå då! Jo, det är bra. Sitter du och lyssnar på... Sitter du och lyssnar på... Ja, är du hemma eller är du på väg in? Eller? Ska vi ta och... Kan vi mjuta alla? Ja, jag ska försöka. Ja. Jag har lite svårt att mjuta när jag delar skärm. Jag kan slå ett signal när det här är slut. Så. Men, Ja, hej. Tony, om du skulle kunna stänga av din... Där har nu så. Nu dröck mjuten upp. Ja. Vad bra. Ja, Johan. Yes, vad ska jag säga? Yes, ja, men jag tänkte bara fylla på bakgrunden lite. Det här tar ju sitt utgångspunkt lite också från ESAMs arbete. Just hur de har tittat på olika alternativ till kommunikations- och samverkansverktyg. Och det de har sett då är ju det här med att de alternativ som de har identifierat oftast motsvarar det inte dagens helhetslösningar. Så då blir det ofta att man får titta på mindre delar, mindre pusselbitar som man behöver sätta ihop till en helhet som motsvarar det här. Och därav det här ökade behovet för integration och så vidare. Men också det här med möjligheten för att man måste kunna ha en repetitiv testning för att det kan komma nya pusselbitar som man vill se hur det passar in i pusslet och så vidare. Och det kan finnas olika pusselbitar som kanske fyller olika funktioner för olika kravställare, till exempel olika kommuner. Men om vi tittar då på de här behoven av gemensam kravställning, dels är det ju säkerhet och integritetsskydd som dels kopplat tillbaka till omvärlden, hur det ser ut idag kring just hur vi måste hantera informationsmängder och personlig data kopplat till FISA, Cloud Act, Schrems II-domen och GDPR-lagstiftningen som triggade igång ESAMs arbete och som föranledde vårt samtal här idag om den här eventuella test- och demo-miljön. Men det är också de här cybersäkerhetsfrågorna kring att man har koll på vad det är för saker man har instoppat i programvaran. Om vi tittar från ett open source perspektiv så är det ju väldigt vanligt med supply chain attacker just nu. Så det är ju inte avgränsat just till bara öppen källkod utan det är ett generellt problem. Men att man vet vad det finns för bibliotek, vad det finns för komponenter inne i programvaran. Och det är de här beroendekedjorna kan gå flera steg bakåt. Och här har vi ju inom RISE ett etablerat test- och demo-miljö redan för cybersäkerhet, CyberRange, som är en del som skulle kunna kopplas på det här.
Likadant andra områden där det behövs kravställning, användarvänlighet, tillgänglighet, inbyggd öppenhet, där att man just kan säkerställa att man har tillgång till sin data, särskilt vid systemskiften, att man kan ta det med sig, och likadant att man inte behöver betala leverantören för att kunna få ut sin data. Att det finns inbyggt i system från början. Att man dels att man kravställer, men sen också att man kan testa och säkerställa att det faktiskt är så i praxis. Och likaså då prestanda som var inne på, just interoperabilitet och portabilitet, just i och med att när man vill hitta lösningar eller motsvarande lösningar för helhetslösningar, så får man räkna med mindre pusselbitar som man får se hur de kan passa ihop, och då gäller det att integrationerna spelar. Och vi går vidare. Så det här överhängande syftet som vi varit inne på, det är just att underlätta och bidra till en ökad kvalitetssäkring och en förenklad utvärdering av alternativa programval för de som är medlemmar i den här test- och demomiljön, även för andra som kommer med en sån här förfrågning. Och det gäller då som sagt både enskilda programvaror, men också konfigurationer utav dem, för att se hur de funkar i samband. Och det här kan ju vara både i ett skede att man vill ta in och testa, eller att man vill se hur sin nuvarande systempark eller IT-lösning kanske funkar med en extern programvara. Så det här kan vara utanför eller innan en anskaffningsprocess. Men sen när man går in i en anskaffningsprocess, så kan det här då bli ett stöd att kunna säkra och skaffa sig bättre grund för hur man utformar upphandlingen och kravställning, men också längre fram att kunna testa det som har levererats och se så att det verkligen uppfyller det som har kravställts. Så vi går vidare. Så kan vi prata om de här olika kompetenserna i den här test- och demomiljön som vi vill tillföra. Och om man ska lägga fokus på någonting, så är det återigen vi från RISE perspektiv, vi kan ju tillföra kompetenser och resurser från de olika områden vi har inom RISE, exempelvis inom cybersäk, användarvänlighet, där vi har etablerat test- och demomiljö. Dels så kan vi tillföra att det är en objektiv och neutral yta, så de tester som utförs kommer inte vara vinklade åt ena och andra, utan vi utför ju testerna utifrån de kravställningarna som kommer in. Och genom att hänga på de olika expertiserna runt om inom RISE på de här områdena kan vi ta nytta av den senaste forskningen och resultaten från de olika forskningsprojekten som jag tror många av ni redan är med i på olika sätt. Så vi går vidare. Så målen här, dels är det ju att kunna erbjuda en test- och demonstrationsmiljö för just verifiering från programvaror hos er. Men det kan också vara att vi har fått intressehänvisningar från olika företag som kanske har liknande privata företag som har motsvarande krav på exempelvis cybersäkerhet och integritet. Så här finns det överlappande, och det kan ju till och med vara att de har strängare krav än vad aktörer inom offentlig sektor har, vilket kan bidra till att höja nivån. Det kan också vara möjligare en arena för leverantörer att komma och testa sina respektive programvaror utifrån kravställningar aktuella från aktörer inom offentlig sektor. Det handlar också om att upprätthålla och underhålla en process för hur det här kan gå till, så att det håller en hög nivå och kan utföras repetitivt och på ett agilt sätt. Men också möjliggöra för att skapa en virtuell miljö så att alla som är medlemmar i den här miljön kan komma med och vara delaktiga. Och sen skapa en form av mötesplats. Så som jag ser det här kan nu bli ett fundament i en pyramid där man högre upp kan skapa möjligheter för samverkan, exempelvis genom nya beställarnätverk, gå ihop och skapa gemensamma kravställningar mot leverantörerna, möjliggöra mer både enskilda men också öppna dialoger mot leverantörer. Kan vara en grund för innovationspartnerskap och innovationsupphandlingar och så vidare. Så jag ser det här som en pådrivare för
ytterligare processförändringar och kring hur vi anskaffar, använder och samverkar och samfinansierar programvara idag inom offentlig sektor. Och sen också att det blir en möjlighet här att koppla, som sagt, koppla på befintliga forskningsprojekt, men också skapa nya forskningsprojekt som kan bidra till ny kunskapsutveckling och skapa mervärde för alla som är med i den här test och demo med. Ska du ta vidare, Carl? Det kan jag göra. Så det vi ser framför oss i den här miljön, det är ju att den bedriver ett antal olika typer av processer. Och de ni ser på den här bilden, det är exempel på processer som skulle kunna finnas i den här test- och demomiljön. Och de tar sin utgångspunkt i de samtal och diskussioner vi haft hittills kring den här typen av frågor med myndighetsaktörer och även kommuner. Det vi har sett och hört i en första kurva, men då absolut inte nödvändigtvis exkluderande till andra processer naturligtvis, det är att det finns behov i mycket programvara naturligtvis kopplat till användbarhet och tillgänglighet. Vi har frågor kopplade till skalning och hosting, hela DevOps-logiken, inte minst när man ska ta in en öppen mjukvara eller en som är on-prem-lösning av olika slag. Processer för juridiska överväganden och även när det kommer till cyber och integrationer. Och precis som Johan var inne på, så ser vi framför oss då att den här processlogiken funkar på ett sådant sätt att de som är medlemmar i en sån här test- och demomiljö, det är de som är, så att säga, kravställare i den här kontexten då. Så tanken är att vi utvecklar en slags gemensam logik och metod i test- och demomiljön där de som är medlemmar bidrar till att tillsammans utforma krav och också även delar av processerna, där vi på RISE faciliterar den arbetsordningen och så att de här kraven tas fram och kan användas på ett funktionellt sätt i verksamheten. Vad medlemmarna i test- och demomiljön också gör är att prioritera testning och verifiering. Alltså, vi kommer, ser vi framför oss, att få ett större intresse och engagemang för hur mycket som går att testa och verifiera och hur djupt det ska vara och så vidare än vad det kan som går att göra vid varje enskilt tillfälle. Så prioriteringen av ordningen, alltså en slags agil backlog för en test- och demomiljö, den ordningen behöver också medlemmarna tillsammans vara med och påverka så att vi både testar för det som är relevant och gör det i den ordning som målgruppen har ett behov av. Det ska alltså inte vara vi på RISE som dikterar de villkoren, utan det måste ju vara användarna av test- och demomiljön själva som är problemägarna. Utifrån en sån ordning så genomförs då tester och verifieringar. Och här har RISE en ganska lång erfarenhet av att göra det. Ni har säkert sett när ni har varit och tankat att det finns en liten kontrollskylt på bensinpumpen, att vi har varit och testat och prövat så att pumpen funkar, eller åkt hiss någon gång och sett Tre Kronor-märket med tester och verifieringar. Och lite åt det hållet ser vi framför oss att vi skulle kunna utveckla praktiker också i vår digitala tid, att vi inte bara gör det för de industriella kontexterna utan också för de digitala och i det offentliga. Och utifrån de här genomförda testerna och verifieringarna som Johan var inne på, som är liksom objektiva och tar sin utgångspunkt ifrån vårt oberoende, så fastställer vi resultat av de testerna som sen användare av test- och demomiljön har möjlighet att ta rygg på när det kommer till att gå vidare med att göra sina vägval och implementationer. Och sen naturligtvis behöver vi de här processerna och kraven följas upp och utvärderas löpande utifrån att se till att hitta en logik som gör att de kontinuerligt förändras och utvecklas. Både i takt med att vi upptäcker fel och brister naturligtvis i en sån process, men också utifrån att omvärlden, inte minst på mjukvarusidan, naturligtvis utvecklas och att nya uppdaterade versioner av en viss programvara kan kräva en ny kravställare eller processlogik för en delmängd av någonting och sådär. Och exakt hur allt det där ska gå till naturligtvis, det måste vi jobba tillsammans med att utveckla. Det är inte något vi tror på RISE vi kan göra själva.
För att den här verksamheten ska bli långsiktigt hållbar och funktionell, och med det vi vet av andra test- och demomiljöer som vi har på RISE, så ser vi att det bästa sättet att lösa det på det är att intäkter för en sån här miljö hämtas av medverkande aktörer och medlemsavgifter. Det skapar ett direkt ägarskap av en sån här miljö från de som är medlemmar i den. Och vi ser framför oss att man tar fram en kostnad för detta som man då delar på de medlemmar som väljer att vara med utifrån någon form av index för offentliga aktörer. Och exakt hur den indexlogiken ska se ut, det behöver vi naturligtvis också utveckla. Men målbilden där, det är ju att en mindre aktör med mindre förmåga också betalar mindre i relation till en större aktör med större förmåga. Vi ser också en möjlighet att hämta särskilda intäkter ifrån en enskild testning eller prövning. Ska vi se om någon kan stänga av sin mikrofon där igen? Tack. Så från en enskild testning och prövning kan man tänka sig att hämta en intäkt. Den ska ju då naturligtvis inte ske på bekostnad av den backlog som är, men däremot kunna möjliggöra för det Johan var inne på, till exempel att en kommersiell aktör som vill pröva och testa någonting ska kunna göra det, och att det i så fall också skulle kunna bli ytterligare ett bidrag till en ekonomisk modell. När vi tittar på vad kostnadssidan innebär, så är det primärt personalkostnad, även om vissa typer av laborativa och testningslogiker också behöver finnas på plats i ett sånt här sammanhang. Vi har redan idag ett antal test- och demomiljöer som då skulle kunna kopplas mot en sån här verksamhet som vi ser framför oss. Johan nämnde cybermiljön i Kista och våra användbarhetslabb, men vi har ju också hårdvarumiljöer för olika typer av större utvecklingar i vårt ICE-lab i Luleå och andra kontexter. Om vi då tittar på verksamheten, så ser vi att vi har en idé just nu om att man skulle kunna upprätta en sån här miljö möjligen med sikte på januari 2023, och att man sedan utvecklar den mot en större och mera fullt skalbar logik i ett fas 2. Därifrån vi befinner oss idag, och givet att det finns ett bredare intresse för detta, så är vår idé att vi kommer att påbörja ett workshoparbete som tar vid direkt efter sommaren, med ett antal workshoppar tillsammans med aktörer som känner att det här vill vi vara med på och se utvecklas i Sverige som en gemensam infrastruktur för att komma vidare. De workshopparna blir så att säga fundamentet för hur vi sätter upp arbetslogiken för en sån här test- och demomiljö. Hur medlemskap ser ut, hur man interagerar mot den. De grundläggande modellerna för hur man skulle testa och verifiera saker och ting och så vidare. Utifrån de workshopparna så ser vi framför oss att vi kanske i oktober går ut med ett erbjudande om medlemskap i en sån här test- och demomiljö. Och där man under en period under slutet av hösten får möjlighet att signa upp sig om man vill det. Och då också kunna veta liksom vad innebär det här rent konkret vad gäller kostnader och processer och vad det nu kan vara för någonting som vi har jobbat med under Q3. Ambitionen då är att kunna säkra så pass mycket engagemang för detta under början av Q4 att vi kan dra igång ett upprättande av verksamheten mot januari 2023, och där det sen då i ett par faser skalas upp, och där vi har sett att det möjligen skulle vara så då att man börjar med det arbete som redan har gjorts i kontexten av ESAM, men det kan också visa sig att det behöver se ut på ett annat sätt utifrån naturligtvis hur de här workshopparna tar sig utgångspunkt i under Q3 då. Om vi då tittar på uppstarten och hur vi ser att det här kan se ut mer konkret, och så ser vi då att vi vill i första kurvan som är inne på utveckla det här förslaget på organisering. Vi behöver ta fram en modell på hur vi upprättar den här test- och demomiljön som verkligen tar utgångspunkt ifrån användar- och medlemskapsnytta. Vi behöver då under Q3 jobba vidare med att presentera och marknadsföra det här utifrån ett antal workshoppar. Och det behöver bli tydligt för alla aktörer att kunna förstå vad innebär förutsättningarna för ett deltagande. Och i det scenario som vi hoppas på, där vi lyckas upprätta den här miljön då till januari 2023, så är det det som blir
nästa steg. Så där befinner vi oss just idag. Och det var en kort inflygning som sagt. Vi har ett antal underlag kring det här. Att resonera och diskutera kring om det så att man vill fördjupa samtal med oss direkt och så. Men nu givet att vi är ungefär 25 personer i mötet, så tänker jag att vi, Johan, håller oss i en helgruppskontext. Men gärna öppnar upp för 1000 frågor och tankar och funderingar kring vad det här skulle kunna innebära och vara. Och om det finns ytterligare tankar och funderingar från er. Så ta gärna och skriv frågor i chatten eller bara räck upp er en hand i handuppräckningsverktyget, så försöker vi att möta er i detta. Helt enkelt. Det är bara att hugga in om det är något som är oklart eller otydligt eller som ni vill veta mer kring. Jag har svårt att föreställa mig att vi var så supertydliga och att det inte rimligen kan finnas några frågor. Så det får ni gärna hojta till kring. Är det relevant? Är det någon som ser ett behov av det? Om man vänder på frågan, har vi stått här och hittat på någonting, eller är det någonting som vi ser någon nytta med? Jag är så artig och räckte upp handen, men det kanske inte ni ser. Nej, det var jag som hade delat skärmen, så jag såg inte det. Men det är bara att köra på. Ja, nej, men alltså, jag tycker absolut att det här är jag jobbar för allmännyttans digitaliseringsinitiativ, och vi jobbar ju med digitaliseringsfrågor och framförallt öppen, alltså interoperabilitet mellan de allmännyttiga kommunala bostadsbolagen. Så att det här är ju jätterelevant, men jag har inga direkta frågor. Jag tycker faktiskt att det var väldigt tydligt, även om det för mig kanske inte riktigt är helt så här praktiskt konkret klart exakt hur vi ska kunna nyttja det här. Men det är ju stort, och jag tänker så här, att ni gör det här kommer över lång tid betyda väldigt mycket för de 100 verksamheter som jag jobbar med. Och framförallt tror jag, i mindre sammanhang. Det här är ju ett oerhört svårt problem att lösa när man har verksamheter i olika storlek utspridda över hela Sverige. Ja, men tack, Therese. Det är mycket på det sättet som du resonerar och tänker också så vi har funderat kring, att stora aktörer, en stor myndighet eller stor organisation, de har också svårt med detta. Och en liten kommun eller en liten allmännyttig verksamhet har ofta inte de resurserna som krävs för att kunna ta sig an, eller den breda kompetens som behövs för att göra någonting. Och att då kunna gå ihop och poola resurser, ett stort antal aktörer, för att få ner kostnaden så pass mycket att också en liten aktör har möjligheten att vara med och påverka och ta del av ett resultat på ett bra sätt. Det tror vi är en framgångsrik väg framåt. Och också där vi har möjligheten då att som oberoende forskningsinstitut också kunna bidra med forskning och innovation kopplat till det här arbetet då. Jag tror också att det kan öka kvaliteten faktiskt i lösningar. Vi pratar, alltså, inom fastighetsteknik framförallt, så är lösningen väldigt avancerad. Så det är oerhört komplext. Så, och det jag hör ifrån, om man säger mjukvaruleverantörer och folk som jobbar mot fastighetsbranschen, är att det är mycket kravställningar som skrivs också. Så för man ju in krav som inte idag går att realisera. Så att det blir ju också hindrande kanske för innovation och just kring, skulle jag säga, att utbyta data. Alltså interoperabiliteten, det är ju sjukt svårt, skulle jag säga. Så att jag tycker att det här är det är jätteintressant. Jag hoppas att allmännyttan också bidrar med bra användningsfall.
Jag ska försöka se till det i alla fall. Göran, du räcker upp handen. Men vi hör det inte. Vi hör dig fortfarande inte. Vi ser dig men vi hör inte. Ja, det kring mig. Men generellt sett så tycker jag att detta är jättepositivt då. Och jag tänker skicka in det här med kommuner då. Kommuner är ju lite annorlunda djur då jämfört med myndigheter. Alingsås står ju för en hel del historiskt sett egen programutveckling eller utveckling med öppen källkod då. Så det tror jag vi historiskt sett hade haft nytta av den här funktionen. Men jag tänker just det kommunala perspektivet då, va? Små kommuner, va? Hur blir detta rättvist och hur blir det funktionellt för mindre kommuner? Det blir ett medskick då. Ja, men tumme upp på initiativet. Tack så jättemycket Göran. Du har ju alldeles rätt i att kommunperspektivet är väldigt, har sina, liksom, sina dimensioner och sammanhang som är annorlunda än myndigheternas förutsättningar och möjligheter. Inte minst ur ett juridiskt perspektiv ska man ju vara noga med och liksom hur politisk styrning ser ut och så där, som påverkar den här typen av områden. Och där tänker jag att, en andra aspekt som du pekar på som jag hoppas och tror kommer se en större utveckling framöver, det är ju offentliga aktörer, så inte minst kommuners eget bidrag till utveckling. Och där den typen av utveckling också naturligtvis skulle må bra av den här typen av infrastruktur. Att kunna ha en arena där man kan mötas tillsammans kring en fråga och få den verifierad som en offentlig aktör när man gör ett mjukvaruprojekt, vad det nu kan vara för någonting. Så absolut, och där är vi ju, Johan och jag, oerhört angelägna om att höra och ta del av mer av de behov som kommuner kan tänkas ha när det kommer till hur en sån här miljö kan och bör se ut. Så under de här workshopparna som vi nämner nu, som vi återkommer till och bjuder in till efter sommaren, så hoppas vi på ett gott engagemang ifrån kommuner för att kunna just skapa en tillsammansstruktur som svarar för de behov som kommuner har. För det är där vi ser kanske ett av de största behoven från vår horisont i varje fall, kring en sån här kontext. Då ska vi se, har vi några fler frågor och funderingar och tankar ifrån er som lyssnar, eller bara en reflektion? Jag och Johan är naturligtvis oerhört intresserade av att veta på hur, vilket intresse och engagemang det skulle finnas av att vara med i det fortsatta utvecklings- och spåneriarbetet i detta. Så för vår del hade det varit jätteintressant att bara höra ett par röster till vad ni tror och tänker kring det. Eller om ni har lust att bara skriva i chatten att ja, det här tycker vi verkar spännande och gå vidare med ett steg till, eller det här var inte riktigt vad vi hade sett framför oss. För det hjälper oss jättemycket i ett fortsatt steg i det här utvecklingsarbetet. Så ta gärna tillfället och höj rösten eller skriv en liten rad eller två i chatten. Jag ser att Joakim skriver, så vi ska absolut ge dig en minut eller två. Vi har gott om tid. Nu ska man inte sätta folk på plats, men Malin och Rickard från Arbetsförmedlingen antar jag. Vet du, ni har tittat och utvärderat e-arkiv. Hur hade ni sett på sån här miljö? Hade det varit till någon hjälp för er från ert perspektiv? I förhållande till hur ni har arbetat själva? Ja, men det skulle jag väl ändå vilja säga. Nu satte vi upp någonting själv, men vi vet ju att det är många andra myndigheter som också vill testa. Så att jag tror att det hade funnits en väldigt stor effektivisering för flera av oss som myndigheter. Om vi hade haft en testmiljö, flera hade kunnat liksom testa och ha dialog kring. Så.
Eller vad tänker du, Rickan? Jag vet inte om man hörde det, men... Vi har fått in lite frågor i chatten också. Vi har en fråga kring myndigheter. Och är det så att hela myndigheten kan ansluta sig eller är det bara en avdelning? Ja, det är ju absolut sådana frågor som vi behöver diskutera. Min gissning är att det är den juridiska personen som kommer att bli medlem i en test- och demomiljö, men att det kanske kan ske utifrån olika förutsättningar. Myndigheter är ju väldigt olika väsen i sig själva. Från väldigt små till väldigt, väldigt stora. Så vi behöver ju hitta en logik där som gör det möjligt för en myndighet att kunna vara med utifrån de förutsättningar och villkor som är. Jag tycker att utgångspunkten för ett medlemskap måste vi designa på ett sätt som skapar inklusion och möjliggör. Snarare än att, för det är någonstans det som är syftet och målet. Och, kan vi, och att kunna skapa förutsättningar för att poola resurser på ett sådant sätt som gör att det går att och bygga och upprätthålla en sån här verksamhet till en så låg individuell kostnad som möjligt per medlem. Det är det som är någonstans utgångspunkten, att det ska bli ett, ja, så mycket verksamhet som möjligt för så många som möjligt helt enkelt. Så den exakta frågan på det tänker jag, men det är ett typexempel på en sån fråga som vi behöver ta in i ett workshoparbete när vi tittar på till exempel hur ser medlemskap ut och hur ska vi hantera det på ett bra sätt. Så om du har tankar där så är det jättebra om du själv delar eller tar upp dem vid den senare workshopen. Så där är vi jätteöppna för hur vi ska sätta upp det här så att det blir bra för alla och rättvist framförallt. Jag ser att Robert och Cecilia också har skrivit i chatten att ni tycker det ser ut som ett bra initiativ. Och det kan vi väl säga att vi kommer som sagt att bjuda in till den här workshop-serien efter sommaren. Och det här samtalet som vi har nu, det kommer vi också spara och kunna dela. Och en sån här test- och demomiljö blir ju bara så bra som vi får en bredd av aktörer och ett mängd av aktörer på plats som gör att det går att bära en sån här verksamhet. Så det är ju oerhört värdefullt för oss att också få in många röster i utvecklingsprocessen så att när vi kan gå ut med ett erbjudande att det blir tydligt och enkelt och lätt för många att kunna vara med under goda omständigheter. Så vi kommer ju göra så efter detta att vi delar med oss till er av den information och det sammanhang vi har. Och hoppas att ni också delar vidare för att kunna bjuda in bredare. Vi fick en fråga härifrån Thomas. Är målgruppen här mindre kommuner och liknande eller tror ni det kommer kunna finnas något av värde för en stor region med en stor IT-avdelning? Vi ser framför oss att det här ska vara en miljö som är relevant både för den stora organisationen och den lilla. Vi ser inte att det självklart i alla lägen är storleken som på en organisation som är avgörande för vissa typer av de här frågorna. Tittar vi på till exempel det i min mening jättegoda arbete som har bedrivits inom ESAM kontexten så har vi exempel på där väldigt stora aktörer går samman för att jobba tillsammans med att lösa en frågeställning kring en uppsättning mjukvaror i ett sammanhang. Och där det inte räcker med en enskild aktör ens i det sammanhanget. Så jag föreställer mig att det här kommer vara någonting där de stora kommer naturligtvis kanske ha i vissa skeden något andra frågeställningar att belysa, men där en sån här arena ska kunna vara relevant för hela spektrumet av aktörer och också där stora aktörer naturligtvis har andra typer av möjligheter att bidra till en sån här arena med den kompetens och expertis de har och skapa möjligheter till att möta andra och dela med sig och lära. Så jag ser framför mig hela spektrat. Jag vet inte Johan om du har något ytterligare du skulle vilja tillföra i det. Nej, men jag tänkte bara säga liksom att det är just som ESAMs eller DESAMs arbete just kring att hitta alternativ för befintliga helhetslösningar kring kommunikation och samarbetsverktyg. Det är ju sådana arbeten och sådana samverkansmöjligheter som vi hoppas och att det här en sån här test- och demomiljö ska möjliggöra. Så det här ska ju lite ses som en verkstad eller plattform där man kan testa, labba och samprata kring och
och liksom utgå från, men också bjuda in och samtala med leverantörerna via. Och som vi ser med det samhällsarbetet, så det berör ju både små, mellanstora och stora aktörer, så definitivt så ser jag hela spektrat. Jättebra frågor som kommer in, för det är precis den här typen av frågor som är viktiga att utröna så här i början. Sen kommer det naturligtvis under en workshopserie att uppstå 1000 frågor till. Det vi på RISE vet att vi är bra på ett sådant här sammanhang, det är ju att upprätta test och demomiljöer. Vi har gjort det många gånger och vi vet i många avseenden vad som fungerar och inte fungerar i sådana sammanhang. Och det finns både möjligheter och utmaningar naturligtvis i att upprätta sånt där. Det som däremot är lite ovanligt, det är ju just fokuset både på det helt digitala men också på fokuset på kravställande relation till offentliga aktörers behov i en miljö som är dynamisk. Och där tror jag vi tillsammans behöver hjälpas åt mycket mer. Inte minst också i ljuset av nya och föränderliga regelverk som är på gång med ny EU-lagstiftning och så vidare. Så vi är ganska ödmjuka inför att vi behöver då verkligen, det är ett tillsammansarbete. Det är inte något vi ser att vi har förmåga och kapacitet att göra själva, men vi tror att vi kan bidra med att upprätta och tillhandahålla en arena som möjliggör för de samtalen och få fram allt det goda tankearbete som vi vet finns ute hos aktörer runt om i hela landet. Och har vi inte några ytterligare frågor? Och ja, där har vi. När har ni tänkt att workshopen hålls? Ja, vi tänker oss att folk har väl rimliga semester till någonstans, kanske till mitten på augusti, men att därefter bjuda in till en serie på kanske 3-4 workshoppar som kan, vi ser framför oss kanske ha lite olika innehåll, där vi betar av lite olika typer av frågor för att få en bra sammanhållen helhet till saker och ting. Så man kan välja att vara med på flera eller gå in i dem där man har ett större engagemang. Så någon gång skulle jag tippa på mot mitten slutet av augusti som tidigast att vi börjar hålla dem. Med målbilden att ha dem under Q3 så att vi i oktober kan gå in i ett nästa fas där vi gör en allmän inbjudan till att se på förutsättningar att faktiskt dra igång en sån här. Och där behöver vi ju all hjälp vi kan få från så många som möjligt, sådana som varit med i workshoppar och på annat sätt, för att verkligen sprida ordet om att detta finns och att man kan signa upp sig. För det kommer förutsätta ett brett engagemang från många för att det ska bli möjligt att få en ekonomi i detta som gör att också små aktörer har möjlighet att vara engagerade på ett rimligt sätt. Så någonstans där i slutet på augusti skulle jag tro. Har vi inga ytterligare frågor och tankar så tänker jag att vi kanske ska runda av här helt enkelt. Och ni vet var ni hittar både mig och Johan, och det går naturligtvis jättebra att höra av sig. Vi kommer att lägga upp en inspelning av det här seminariet, så att det går att ta del av det i efterhand och dela. Och vi hoppas också naturligtvis att se er i workshoppar efter sommaren. Och då återkommer vi med mer information kring det med. Har du någonting ytterligare, Johan, som du skulle vilja tillföra? Nej, det var superkul att ni alla kunde komma och en bra input. Det är härligt. Det visar att vi är någonting på spåren, så hoppas vi att vi kan fortsätta med det här tillsammans under hösten. Tack så jättemycket allihopa för ert engagemang.